Vi har samlat 100 stycken av våra medlemmar plus Jennifer och Victor för att delta i en Kuriyama-tävling där jag och Felix kommer att leta. Det kommer vara 4 olika omgångar och den som blir hittad sist kommer att vinna. Men innan vi drar igång så vill jag bara be er att prenumerera på kanalen och gilla det här klippet. 3, 2, 1, 0! De är fria! De är fria! Fly! Let's go! Oh, jag springer om! Jag springer! Oh my god! Pro Kelly! Fly iväg! 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! 0! Dog du, Victor? Jag är död. Okej, men Victor, bara för att du var så duktig. Jag vet Vincent 0209 också kom tillbaka. Sen inga second chances efter det här, Victor. Jag visste inte ens att man kunde dö, det sa han aldrig att man kunde dö. Det är klart att man kan dö. Nu är ni båda här. Ja, bra. Nu har ni båda fått en chans till, men inga fler chanser, okej. Spring iväg nu. Iväg. Vincent, kom då Vincent. Kom. Ni får springa iväg ditåt. Det betyder att jag och Felix, vi kommer springa iväg hitåt och börja leta. Julian, du kan inte stå så synligt. Du kommer ruina my position. Känns som att det är någon här. Men hur kommer jag med... Här. Har personen insett vad som händer? Jag vet inte. Nej! Nej! Daily! Hej då! Förlåt, Daily! Du är den första personen som hittades. Ska vi liksom fortsätta in här? Jag tycker att vi flyger in här kanske. Den är jävligt stor. Det finns många ställen man skulle kunna gömma sig på. Här kan jag vara. Här! Julian, för fuck sig. Sluta smyga omkring som lilla... smygepojken. Tyckte det var någon, här innan. Jag är ledsen. Om du lyckas överleva det här Pentium, då du får du vara kvar. Emil, kom här, Det är en nej. Också. Va? Här på sidan. Vänta. Ja, där! Nej! Oh, Double kill! Vänta, jag hittade en till! Colin the One! Men ska vi göra en snabb utmaning med Colin the One? Får en vattenhink? Vänta, stopp. Vad är det här, Victor? Du hittade du ju. Ja, men det var någon hinderbana så gjorde jag som gick vidare. Jag hörde snacka om det var någon hinderbana. Nej, det var ju, alltså om Colin the One hade klarat hinderbanan så hade han kunnat gå vidare. Men jag vill också köra hinderbana. Ja, men du blev inte hittad. Nu har du tagit med dig Lopi också. Ja. Ni alla borde åka ut. Ja, Lopi är fan bästa vänner nu, okej? Det känns som att du inte tar det seriöst. Jag kör fett seriöst! Jag har kämpat hårt med den här mappen. Jag ger Colin the One en vattenhink. Jag tepar upp personen 100 blocks upp i luften. Ja. Klarar personen fallen? Ja, då överlever han. 3, 2, 1, flyg! Nej! Nej! Colin the One! Victor och Lopi, jag kommer släppa er fria nu. Men jag vill inte att ni ska hålla på något mer. Emil. Kan inte jag bara gå vidare nästa omgång bara? Emil. Nej, Emil. Nu måste vi fortsätta leta. Emil, kolla bakom dig. Vi måste seriöst komma vidare i den här turneringen. För alltså, den här ska vi döda de här två eller? Ska vi sätta exempel? Vi måste sätta exempel. Så här går det. Vi måste ta det här på allvar nu. Det här är fan en turnering. Ni håller på att fjanta er. Nej, nu kommer en till. Nej, ni kommer förstöra för mig. Där, ser du? Ser du? Vart då? Här. Snabb. Varför så? Traxen är ute. Där är en till! Alla blir alltid så ledsna när de åker ut. Vi tycker också det här är jobbigt. Ja, tycker också det här är jobbigt. Nej, men nu, ja, där blev du också. Ner med er och sen så häller vi lava. Oj, nej, nu hade vi sönder. De flyr. Han flyr under banan. Död. Bra, vi måste stänga igen det här hålet så att ingen annan kan hoppa ner här. Ja. Nej, men det... Men Emil, ska vi köra någon slags grej nu att kanske nästa person som vi hittar får någon liten utmaning? Ja, det kan vi göra. Nästa två personer som vi hittar, det kommer bli en duell mellan er två. Här, person. Varså? Mecke 27! Mecke 27! Du ska vara med i tävling. Oh, här är en till. Och här är en till. Här har vi dem. 10. Ni ska slåss. Men nu kommer det någon. Du är för sen. Okej, det är 3 stycken. Ja, men inga fler nu. It's a freeway. Här är vi då. Ja, den som överlever längst, den vinner. Klara, färdiga, kör. Gå. Och inget fegeri nu, för då kommer vi börja placera lava och lite skit. Vi vill se blod spillas. Han attackerar Sitos. Ja, en hit. 2 hit. 3. Hur ska det gå? Okej, Mecke lyckades döda Sitos. Det är bara en motståndare kvar nu. Streps är på väg efter. Streps är på väg. Nu händer det. Nu slåss de. Och Mecke 7. Såklart. Gratulerar. Är det någon i träden här? Hittat den. Har du hittat den? Ner här. Är det någon här? Det var någon här. Där. Natti Lumi. Det är 2 här. Det är 2 här. 4, det är 4 här. De försöker ju fly. Döda Natti Lumi. Jag måste hålla koll på varandra. De kommer också försöka fly. Varför? Här har vi 2 till. Hej då. Vad kul att ni ville vara med. Nu är det bara en person kvar som ska hittas. Sen är man vidare. Jag har hittat någon. Ska de få en utmaning? Då tycker jag nästan att vi ska hitta
den personen och en till sen. Och okay. att det är någon last här. Bad boxer. Här är den till. Adum, 3-2-1. Kedjan, du hade jävligt tur där. Okej, men Felix, vad har du för utmaning? Alltså, jag tänker bara alltså en classic fistfight i den här lilla gruppen. Okej, Victor. Du har gått vidare. Du är Jaha! Klar. Grattis, Victor. Men du har inte bara gått vidare. Du ska även få se på när Adum, 3-2-1 och Bad Boxer slåss mot varandra med sina händer tills döden. Victor, nej! Lägg av, Victor! Victor, nu reflerar det. Det är jättemånga här. Stopp, Victor! Victor, nej! Vad? Nej! Vad? De ska slåss mot varandra. Hur ska jag kunna veta? Ja, men vi förklarar ju det för dig. Okej, ni ska nu slåss mot fistfight mot döden. Den som vinner går vidare. Den som förlorar. Vadå, varför skakar du på huvudet? Jo, det här kommer ske. Klara! Ja! Färdiga! Gå! Ja! Nu! Ja. Nu slåss dem! Oh! Vänta! Det var barbariskt. En som kan klara det. Och vem kommer göra det? Oh, vem tror du? Adam, eller Bad Boxer? Oj! Mattekniken! Var det smart eller inte? Vi har en vinnare! Adam! Här är alla samman som har gått vidare. Bra jobbat! Det här är en klassisk köpcentrumbana. Och här kommer ni kunna gömma er. Men kommer ni kunna gömma er tillräckligt bra för att jag och Felix inte ska hitta er? Är ni redo för omgång två? Klara! Färdiga! Gå! En minut börjar nu! Ur min väg! Det sämsta gömstället man skulle kunna komma på. Där ska jag vara, för där kommer de inte titta. Okej, jag har verkligen inte hittat något gömställe. Jag har ingen aning varför jag ska säga. Det finns ingen bra gömställe. Allting är sämst. Det är ju sämsta mappen jag sett. Under tiden, Emil, ska jag visa dig. Förra gången då körde vi hedligt. Vi flög runt. Jajamän. Men det här har jag en liten grej här. Va? Här. Är det en present? Ta den. Oh my god! Det är TNT, Pion. Är det sant? Jag har alltid drömt om det här. Jag vet. Så nu vet ni, den här omgången, då kommer det ingen vara säker. Hallå! Hunter Bar. Där är det någon. Ser du också nametaggen? Hunger Bar. Här inne. Där. Där är det någon. Okej, jag är på väg. Där har... Nej, det är fler här! Det är fler! Det är fler här! Det är Midnattsmacka! Och det är Zerobert! Midnattsmacka är ute! Vart tog Zerobert? Nej, han är bara bakom dig. Du tittar just nu. Döden är vita ögat. Titta upp när jag spränger dig. Titta upp. Där, ja. Alltså Loppy, du vet vart är vi på väg? Vart är vi på väg, Loppy? Vänta, jag ser en intag. Jag ser en intag. Vem har vi här? Kedjan. Det är kedjan. Kedjan. Ja, nej. Ja. Men jag har också hittat en till. Okej. Och nästa person vi hittar kommer Felix bygga en liten hinderbana till. Ja, här kommer det direkt någon. Julian, TVH. Julian på TVH, vad håller du på med? Varför springer du alltid omkring? Nu känner jag så här. Jag är faktiskt... Jag ska vara ärlig. Jag är lite trött på att folk tror att det är en easy väg att köra hinderbanan. Nu är det den här. Den här hinderbanan. Okej, man börjar alltså här. Man ska ta sig upp från de här pinnarna. Ja. Och sen hela vägen till den här plattformen. Tar man sig hit, då har han klarat sig. Först för att visa att hinderbanan går att klara, så ska jag demonstrera. Oh. Ja, då är det Julians tur att köra hinderbanan. Klara, okay. Färdiga, gå. Okej, okay, klara första hoppet. Andra hoppet. Här, den här är svår, den här är svår. Nej! Ingen är här och äcklar sig med mitt gömställe. Var inte här och äcklar dig. Nej! Bort! Jag vill inte... Nej! Försvinn härifrån! Bra! Bort! Åh nej, nu känner jag mig taskig, förlåt. Förlåt, Mackan. Här är någon. Här är någon. Det är gulliga Findus. Nej, och Samuel. Samuel Pro. Snarare Samuel död. Findus är också död. Är någon som håller på med hinderbanan? Ni kan alltid göra kört försök på hinderbanan. Om vi kommer tillbaka hit och någon är här. Ja. Då har den personen gått vidare. Va? Vad ska du? Går du ut genom dörren? Vad är det där för någonting då? Han visar mig vägen. Och ett hemligt rum. Där det är en massa folk. Vi kan vara tillsammans. Ja, mysigt. Vänta, här ser jag lite nametags. Jag ser lite nametags här. Crouchar man inte får man skylla sig själv. De försöker fly. Det är Raz! Jag är ledsen. Nej. Raz. Det var någon till här som sprang iväg. Här! Han försöker ge oss dirt. Men det spelar ingen roll, jag bryr mig inte om dirt. Men det jag bryr mig om är att du ska... Nej. Varför flyr alla hela tiden? Nej. Nu är de jättenära. Jag försöker följa efter, men jag är för långsam. Jag kollar in i väggen, kommer de inte se mig? Kom tillbaka om du vill dö i streamen. Nej, Legendifer! Jag hittade Legendifer! Men det är inte Legendifer, det är Klinte Bertboy. Du har tur där, Legendifer. Det hade jävligt tur där.
Om inte Clint är Batboy. Clint Batboy. Snitches got stitches. Du försökte challa på Jennifer. Snitches got stitches. Nu har jag och Loke gömt oss i det här mörka rummet sedan jag springde upp. Här, jävlar. Nu har jag gömt sig där. Jag har aldrig hittat oss här. Det går inte att hitta oss här. Kan vi åka till hinderbanan och kolla om någon har klarat den? Ja, men vi åker runt och kikar. Här är... Nej, vänta! Är det någon där? Det är någon där! Va? Floppy har klarat det. Grattis! Här är det någon som inte crouch här. Jag ser vem det är. Här. Här är nej. Det är de här töntarna. De här idioterna. Men ni måste gömma er bättre. Vad fan kom ni hit? Men du stod ju, vi såg din name tag. Men varför i helvete, jag hade ju crouchat. Alltså. Vi måste ju komma och croucha ur. Lämnade du datorn, Victor? Jag gick därifrån. Det är ju så jag tror att inte stå här. Nu måste vi gå vidare faktiskt, Victor. Det här är sista gången. Sen kommer vi liksom... Sen så är du ute på riktigt. Här är någon. Ny position. Vad ska vi nu då? Här är något mörker. Jag hänger här inne. Okej, Felix. Nu gäller det att vi... Jag tycker att vi ska ta i hårdhandskarna nu. Ja. Vi har varit schyssta. Där är någon! Nej, men fan. Nej, men. Vad ska jag göra? Det spränger överallt. Nu är det bara Lottie. Alltså, vi gör det ju... Jag stod ju... Det var helt mörkt. Och sen spränger upp frägen framför mig. Ni ska köra en duell nu. Och om ingen av er dödar er varandra så kommer vi döda båda två. Okej. Men, nu drar de ju. Alltså, vad är det här? De är väl listade. Vi måste låta dem leva. Släpp dem. Alla säger att de ska släppas. Här då, kan loser. Om det är någon som gör så här inne så är de ju en riktig loser. Ja, det är sant. Okej, ja men det här, nu måste det ändå vara någon måtta. Ja. Legendifer. Du är en jävla loser. Vänta, det finns fler här. Vad är det här? Vad är det här? Legendifer har rottat ut Brian Lawyer. Ni båda har tyvärr åkt ut. Appian Lawyer och Legendifer. Jag skiter i dina blommor. Jennifer, din resa, den slutar här. Nej! De dödar mig! Okej, nu har alltså 19 personer åkt ut. Det betyder att de två nästa personerna, de kommer behöva mötas i en duell. Där, jag hittar en. Rainbow Noob. Är det någon här inne som gömmer sig? Ja, här har vi nästa person. Det är Ransta Sigge. Okej, vad ska de få för tillhygge? A trident. Varsin trident. Den av er som vinner det här går vidare. Den som dör har åkt ut. Klara, färdiga. Gå. Ingen några kasta. Nu. Jo nu. Ransta Sigge siktar. Men du vet, det är också grejen att om man kastar den så har man inte den kvar sen. Nej! Ransta Sigge, vad gör du? Vi har en vinnare! Rainbow Noob! Okej, här har vi alla som har gått vidare. Hur många är det som är kvar nu? Det är typ 30 kvar alltså. 30 kvar. 20 stycken kommer åka ut nu. Sen är det 10 kvar i finalen. Vänta. Jag är tillbaka. Vad gör Legende för här? Hur är Legende för mig? Har inte hon åkt ut? Jo, hon är ute. Alltså jag tycker... Morgon har ju på något sätt hackats in igen. Nej, men ska vi bara döda henne? Nej, men hon har ju hackats in igen. Det måste du ändå respektera. Jag har inte den blekaste aning om hur jag gjorde det här. Klara för det, gå! Victor, var ska du gömma dig? Jag vet inte, det spelar ingen roll. Ni spränger allting bara. Okej. Jag kan ju lika gärna stå här. Ni kommer ändå bara spränga fram bort allting. 3, 2, 1. Okej. Och där. Nu börjas det att leta. Men ska vi liksom bara göra det enklaste och bara kolla en av båtarna? Vi ser här. Vi tar den här stora båten här. Ja, den är bra. Här är en dörr som är öppen. Skulle en pirat eller en kapten lämna sina dörrar öppna? Nej, jag tror inte det. Psst. Va? Är någon här? Minipruttan. Där, minipruttan. Minipruttan försöker fly. Väl kämpat. Här är någon till. Mars Dreamer. Dags för dig att dö. Men här är det ju hur många som helst. Här är Vegobullen. Här är de ju. Sunny Days. Alltså nu är jag ledsen, Victor. Du blev hittad fair and square. Ja, döda mig. Vill du det? Vad ska jag säga? Victor hittat fair and square. Ja. Jag är ledsen, Victor. Din resa den slutar här. Lopi, däremot, du kommer få köra en hinderbana. Har du några sista ord, Victor? Lopi, lev för mig. Vinn för min skull, Lopi. Jag tror på dig, Lopi. Jag har ju hittat det sämsta gömstället som man kan ha. Men det känns som att de är ju inte här. De kommer ju inte komma hit. Kolla här. Vad ska jag? Vi har alla sett. Det är Ronja Rövardotter. Det är Ronja Rövardotter, helvete gapet. Så ska du upp här. Okej, ta med sig till den här platån. Då har han klarat det. Är du Birk? Klara. Färdiga. Gå. Kör nu.
Ja, bra. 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 Han flyger bra. Fram. Bra. Klarar okay. Du hoppet, då åker du ut. Ja! Grattis, Lopi! 12 till ska hittas, Victor. Okej, okay, jag är redo. Vart vill du att vi ska gå? Gå in här. Nej, här borta. Kom, får jag okay. Alla simmar ju här, längs kusten här. För man tänkte att här bakom kommer det vara någon night. Kommer fram hit, det finns inte ett piss här. Nej, det här är det ju. Här är det någon. Här är det Rainbow. Två. Det är Rainbow och det är Mecke. Fy Mecke, jag trodde du hade gått härifrån. Mecke, fly. Jag dödar Rainbow Noob. Vi är ledsen, psykopaten. Vi är ledsna. Det är en resa, slutar här. Vi alla tar varsin. Jag tar Cookie Dough. Cookie Dough är död. Jag gjorde något med min. Du har fångat dem. Ja. Moomin. De ska ju vara där. Ska inte Moomin få vara där och sen så dödar vi Moomin det sista vi gör. Jo, det kan vi göra. Jag har annars en idé. Ja. Ska vi, de tre, nästa tre vi hittar, ja, spärrar vi in i de tre lådorna. Ja. Sen den fjärde vi hittar får välja om den personen ska dö eller om alla de tre ska dö. Okej, det är bra. Här har vi en till. Happy Mac är hittad. Ja, men... Du ska in i, vad heter det, in i buren. Happy Mac. Victor, har du hittat någon? Nej, säkert du är runt skeppet här, men jag hittar ingen. Men ifall jag ska vara ärlig, Emil, ifall jag ser Lopi, jag kommer inte säga något. Ser du Lopi just nu, Victor? Nej, men ifall jag sett honom hade jag inte sagt något. Det känns som att du typ ser Lopi. Ni kanske inte ser Lopi, men jag ser en annan person. Kemil, de första tre är fast i buren. Släpp inte ut dem, Victor. Hur många har vi hittat nu? Två. Vi ska hitta två till. Okej, här är en till. Vincent. Ja, han är i buren okay. också. Jag hittade den. Va? Lopi. Okej, Lopi. Det är ledsen, det är du som kommer behöva göra valet. Ja, du har ett val att antingen hoppa ner där, eller så klickar du på knappen och de dör. Han klickar på knappen! Han klickar på knappen! Ingen tvekan! Det är Lopi! Har jag gömt mig i någon, liksom, något parallellt universum? För de är inte ens i närheten av mig. Okej, okay. Ingen som ser någon? Nej, jag ser ingen. Jag ser inte någon just nu. Absolut ingen. Det känns som att du ser någon, Victor. Nej, jag står bara här och tittar ut över mitt landskap. Du kommer inte till mig, Emil. Emil, nej. Nej, Emil. Vänta, det är någon här, Victor. Det är Kaffe Kamel. Nej! Jag ser att du försöker dölja Kaffe Kamel. Men han är där! Och han är hittad. Jag är ledsen, Kaffe Kamel. Men din resa. Då slutar jag. Ska du dränka dig själv, Kaffe Kamel? So beautiful. Tack för allt, Kaffe Kamel. Två personer till ska hittas. De kommer att bli duell. Resten har gått vidare till för den stora finalen. Den stora finalen. Det känns inte som att jag har letat så mycket här borta. Ser du någon? Det är Legendifer! Hon är hittad! Jennifer, du kommer få köra en duell. Ja, jag hittar den. Va? Man var tvungen att gå igenom en tavla. Är det sant? Jävlar. Okej, det var om du ska nu få utmana Jennifer i duellen. Ni kommer få varsitt fiskespö. Personen som inte trillar ner och dör. Gå vidare. Det är inte så mycket svårare än så. När väggarna försvinner, då kör ni, okej? Okay? Jag kan inte det. Helvete, nej. Okay. Klara. Ta bort. Nej! Där gjorde inte jag någonting. Nej, alltså, inte heller. Jennifer, okej. Okay. Alltså, har Jennifer åkt ut? Ja, Jennifer åkt ut. Okej, okay. Grattis, Devon! Du är vidare till finalen! Här har vi alla finalister. Låt mig presentera den sista banan. Vissa av er kanske känner igen den. Victor, vet du vad det här är för bana? Vad är det, någon svampbobbana eller? Jajamän! Det är svampbobb-inspirerad bana! Den av er som blir hittad sist, den har vunnit. Klara, färdiga, gå! Och de är iväg! Nu är det dags för oss att börja leta och för finalen att avgöras. Okej, ska vi börja här i det här huset som inte spelar någon roll alls i svampbobb-loren? Men tror någon gömmer sig här inne? Jag vet inte, de tänker att så här, det här kanske är för uppenbart. Spräng huset. Ska jag spränga huset så att ingen kan gömma sig här heller? Ja, men ska vi... Vi måste göra mäten mindre. Okej, nu är det här huset borta. Det var ingen som gömde sig här och ingen kommer kunna gömma sig här. Victor. Jag är ledsen. Nej. Jag har hittat en person. Han har inte ens gömt sig. Han är helt fritt bara. Fly, Lopi! Jag vill fly. Döra honom. Nej! Det är över. Era monster. Lopi är ute. Men ska vi inte bara ge oss in i alla de här? Eller kan man vara i de här husen? Jag vill gå in i det här huset. Det här är stora kupolen. Det är ett ganska dåligt ställe att gömma sig. Vänta, det är någon här!
Det är Baltish! Det är Baltish! Jäklar, jag var så jävla nära på att missa dig. Jag är ledsen, Baltish. Okej, okay, Baltish ute. Vänta, jag tror jag hittat en till. Det är Devon! Det är Devon! Han vill lägga bli! Jag är ledsen, ja, Devon. Kom igen då, ni är här då, Devon. Ja, du dör honom. Han är död! Ja, just det. Det här hade varit mycket nice. Alltså, det här stället är liksom Patricks hus. Och man kan gå in här. Och det verkar vara öppet här. Att det finns en hemlig ingång. Ja, som du... Ja, här... Åh, oh, jäklar! Här har vi fler stycken! Det är Kattguld, det är Oliver Mine! Jag är ledsen. Ni alla hittade. Oh. Vänta. Oliver Mine är död. It's just Neo är död. Vänta, det var flera. Det var Kattguld också. Vänta, här springer någon. Här är en. Död. Okej. Vänta, här är en. Det är Zacharias. Men det är ju här bakom också ju. Och det är Duratron. Två Duratron och Zacharias, ni hittade. Försök inte fly. Okej, du tar hand om Zacharias. Ja. Jag tar hand om Duratron. Moomin och Kattguld. Ni är i den stora finalen. Jag drar tillbaka till det där sjuka gömstället. Ja. Det känns som att någon skulle kunna gömma sig här inne. Ingen här. Vänta, har du hittat någon? Har du hittat någon, Victor? Jag kanske hittade någon. Var är du, Victor? Där. Här borta. Det är... Kattguld är hittad! Kattguld! Vi har en vinnare! Det är Moomin! Grattis, Moomin! Du har vunnit den stora Kurragömma-turneringen. Grattis, du lyckades gömma dig bäst!